Det här är en pjäs om kärlek, om konst, om politik. Den utspelar sig mellan 1933 och 1941. Och den handlar om den svenska poeten Karin Boye och hennes livspartner Margot Hanner. Margot Hanner och Karin Boye träffades i Berlin. Karin Boye var i Berlin för att gå i psykoanalys bland annat. För att bearbeta och behandla sin sexuella läggning. Men i Berlin på den tiden, strax innan nazisternas övertagande, så var det en stor queer-metropol. Vi är i Margot Hanners och Karin Boyes gemensamma hem på Skeppargatan i Stockholm. Och där väntar Margot på besked om Karin Boye för att hon är försvunnen. Och under den här stunden i lägenheten så kastas publiken tillsammans med Margot tillbaka i tiden och får minnesbilder och drömbilder av Karin Boyes och Margot Hanners liv tillsammans. Så där kommer vi arbeta rent sceniskt med att vi utgår ifrån ett vardagsrum, svenskt 40-tal, men där vi genom ljus och musik och olika scenografiska element bryter upp rummet och skapar drömbilder, minnesbilder. Så vi kan helt plötsligt vara på en nattklubb i Berlin 1933. Eller vi kan vara i Alingsås, eller vi är tillsammans med Margots familj i Tyskland. Så att vi hela tiden så där, åker med Margot i minnet. Och också kanske i hennes drömmar om hur livet borde ha blivit. Jag har också velat bygga den här pjäsen som ett någon slags detektivhistoria. Det är en stark berättelse berättad på ett sätt som gör att den också känns allmängiltig och tillgänglig idag. Jag vill liksom att den ska nå ut. Jag vill att folk ska få se en annan bild av Karin Boye än den här präktiga nuckan som hon beskrivs som i många biografier. Att hon ska få vara liksom sexuell och farlig och rolig, och att folk ska veta att Margot fanns och att de var kära. Här i den enda och yttersta handlingen kastar vi jagets 9 hudar, stiger med slutna ögon i källan, nakna som foster och gudar.